looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the rock and win kissing. If you want some Palestine, just let me know. Varför satte du på kanten? Det är så. Kunglighet. Gömmer det bakom granen. Kunglighet sitter där på kanten. Fika. Middagsfika. Är du obekväm? Vad har du köpt? En liten parmesan. Fin, jag köpte jag då. 15 km skate är avklarat här i Tovlars. Inte riktigt där bottenvride som jag ville ha. 20:e vart jag. 20:e var plats vart jag idag. Det är klart, jag hade hoppats på lite mer, men ja, saknas det lite extra idag. Men så är det ibland. Imorgon är det klassisk jaktstart då. Det ska bli skönt att få köra klassiskt nu under touren. Det har varit skate de 3 inledande etapperna, så det ska bli skönt att få köra lite klassiskt som sagt. Då ska vi köra igång med jaktstart. Klockan 13 startar den då. Kallföre, solen skiner. Sitter att vara en fin dag återigen. Så förhoppningsvis kan vi ta några placeringar idag. Eller ja, placeringar, det är ju tiden som är viktig. Att vi klättrar lite i sammanställningen i touren då. Att vi helt enkelt kör fort. Ja, idag var det bättre känsla i kroppen. 5:e är bästa åktid och plocka till en 15:e placering tror jag. Jag vet inte, jag har inte kollat så noga, men ja, det var snäppet upp idag i alla fall, så det var skönt. Det som jag ändå har sagt, att kroppen känns ändå bra, men det är klart att man har lite sämre dagar ibland också på jobbet. Så igår var väl en av dem. Så nu är jag ute och åker av mig lite grann och ja, vilodag imorgon och resa till Val de Fiemme då, som är sista anhalt på touren där de 3 sista etapperna kommer köras då. 15 klassisk massstart är i övermorgon då. Men det är ju 2 distanslopp kvar och förhoppningsvis kan man köra väldigt bra på dem och klättra ytterligare i touren då. Och så jag ligger till efter dagen. Där nere kommer just Hugo. Spatsiba! De verkade inte vilja vara med så mycket på film. Det är dags för en kvällsjogg. Klockan är snart 7:30 eller 7:30. Vi ska ha möte klockan 7:30 då, så jag ska byta om och sticka ut och springa efter det då. Så kanske inte det man är mest sugen på nu, men det är bra att jogga ur benen lite grann så att man återhämtar sig fortare. Så det blir bara 20 minuter kanske. Vi syns imorgon då. Det är då vi får vidare till Italien och Val de Fiemme. Så vi stänger för idag. Syns imorgon. Vad gör du? Visst är någon av det smajen? Du är i hotellrepan. Visst du hör om någon som missade den? Säger jag bara. Man skäms över. Jag har inget att säga. Det går inte att ha en bland folk. Nu är din tur. Är vi inte nu? Ja. Kan vi göra? Ni hittar ingen bättre ställe än här i repan då? Nej. Och ta seden dit man kommer. Åh jävlar vad tung den här är. Nu är det bacon här. Ja? Kan du lite bacon? Bacon? Gött. Jaha. Nu är du med på YouTube. Jag är med på YouTube. Ja, nu är du direkt. Som du ville. Ändå spännande. Ja.
Ja, litet och mysigt rum. Nu är vi i Valdefjärm, det är namnet på dalen, men i en by här utanför där vi tävlar. Fint. Utsikten för rummen går inte att klaga på i alla fall. Gött. Nu ska vi ner och äta lite lunch. Full rulle på stadion. Ut och knata lugnt bara. Jag har varit ute i snart en timme. Så jag är väl nöjd tycker jag. Känns nästan piggare i kroppen nu än i början av touren. Vi bor ganska nära här. Jag tror vi bor uppe i slänten här på andra sidan. Eftersom vi såg i slalombacken som vi ska åka upp för sista dagen. Där nere börjar slalombacken som vi ska köra sista dagen på söndag då. Sen klättrar man halva vägen. Typ dit någonstans. Bakom där. Staden är där borta så man åker som lätt ner över här först då. Och sen börjar vi klättra. Men fredag idag, det är först 15 km massstart klassiskt. Ute på en morgonjogg. Start inte förrän 2:15 så det gäller ju inte att dega ihop. Så bara ut och röra lite lätt på. Sen en halvtimme. Tjenare! Passa vägen här nu. Typiska italienska gator, trångt men mysigt. Cykla av oss lite efter racet. Det var pigg kropp. Ja, det var ganska lätt bana och förut var ganska lätt så det var som ingen som vågade gå ifrån eller börja köra. Så det var ju på slutet det var tågkörning då och då har man inte de där riktiga fartegenskaperna för att hänga med när det går så där riktigt fort då. Det hade kanske passat mig bättre med lite tyngre bana och tuffare före så. Ja, nej men en efterplats får jag ändå vara nöjd med för idag då. Huvudsaken att det inte är så långt upp. Det var kanske 18 sekunder till tät, så det var fint. Lite choklad han precis innan det var siesta, så nu ska vi ladda inför imorgon. Det kan man få unna sig. Jag ska tillbaka och vila, se på någon serie. Något mer än så kommer det inte hända idag. Lite synd att man inte kan filma så mycket, eller det blir ju ingenting filmat ifrån tävlingarna eftersom ja, alla har ju fullt upp. Då är vi redo för sista etappen. Filma från mobilen eftersom att alla grejer har jag skickat upp på slalombacken då. Så ja, det ska bli spännande. Det är lite nervös över hur det ska gå in till backen. Det är ganska trångt och känns som att det kommer vara krig om positionering fram till slalombacken. Så det är nästan det jag gruvar mig mest för, men ja, det är bara att hålla sig lugn och göra så bra man kan, så får vi se då. Det är ju egentligen i backen det börjar och där ska vi kriga på rejält. Hur känns det, Kalle? Ja, det känns jättebra. Jag är jättenöjd över dagens etapp. Nej, det är jag inte. Jag blev utanför poäng. Det var tufft. Ja. Fan. Du måste ha klättrat lite totalt, eller? Ja, någon placering. Ja. Jo. Blir det topp 10, tror du?
Nej, 11 tror jag. Jag vet. Ja, i totalen? Ja. Ja, snyggt. Usch. Nu är vi uppe. Det är tur vi inte fortsätter upp över. Vi har knappt tagit halva backen. Du är den bästa mannen här jobbar i Sverige. Eller i Norge är egentligen på en måte. Ja, tack. Ja, tack. Ja, du är god. Tack. Vi hejar på dig. Ja, det är bra. Tack. De hejar Kalle. Ja, tack. Fan är det här? Ja, då är vi inne på sista natten här i Val di Fiemme i Italien. Det ska bli skönt att få komma hem till Sverige igen efter touren här och ladda batterierna hemma i Åsarna igen. Så ja, det har väl varit en sådär tour. Inledningen var väl inte jättebra tycker jag, den var jag inte nöjd med. Men sen har det väl varit hyfsat stabila lopp här på slutet. Touren var väl inte någon, inte mitt huvudmål här för säsongen heller. Utan det är kanske inte den tävlingsform som passar mig bäst. Idag hade jag väl siktat lite bättre än att vara 11 då, men de var för stark helt enkelt. Så ja, jag får väl ändå vara nöjd att jag fick ut det jag hade då. Det blir till hem som sagt till Åsarna och återhämta sig lite och ställa träningen för att åka bra resten av säsongen då. Något jag ser fram emot är 3 milen i Falun och ja, den är individuell start då, och sen är det en 5 mil av Holmenkollen. Det är väl de jag ser som mina huvudmål här för säsongen som jag vill åka riktigt bra på då. Och sen är det ju massa andra roliga tävlingar också. Nu är det dags att släcka här. Vi reser hem klockan 7 imorgon bitti. Så veckans lag är avslutad här då. Hoppas det har varit kul att följa med på hur vi har det runt världscuptävlingar och framförallt här på touren då. Så gilla videon om det var intressant och fortsätt prenumerera på kanalen då. Så syns vi nästa vecka. Nu ska vi släcka ner. God natt. Syns. Hej då.